Där! Tjena på er! Där, tjena som Anstias och Falk. Och jag, vanligt idag, en ny liten case på din video. Vill ni se mer? Vill ni se mer? Så glöm inte att trumma upp. Trumma upp. Fan, vi ska inte trumma. I alla fall, vill ni se mer? Glöm inte då att smasha en like. Det uppskattar jag till 110%. Kan vi nå 3000 likes? Det hade varit sweet nice. Når vi 3000 likes så kommer jag kunna... Så ska jag göra en giveaway i slutet av videon. Men i alla fall, idag med damer och herrar, ursäkta, idag med... Fan, vad jag har svårt att prata, det är... Okej, sådär. Fast jag börjar ju nyss videon, jag ska inte dra mitt intro, men vad gör jag? Så vi är inne på galaxydrop.net. Och de har gett mig $400 att öppna lite lådor med. Så vi tänkte göra det idag. Och vi får väl något nice så kommer jag ju bort den i slutet av videon. Så glöm inte att checka klart hela videon ifall vi vinner något nice. I alla fall, nu så ska vi öppna lådor istället för krossa glas som jag gjorde i början av videon. Så yes, vi hoppar direkt in på sak, så kör vi. Okej, i alla fall, jag tänkte bara visa lite sina först. Det här är då en typ såhär Star Wars tema. De flesta kanske känner till Drake Moon. Det är ett Pokémon tema. Det är också sån här lådor, case opening lådor. Jag gillar de här typ av grejerna. Liksom nu när Star Wars inne så är det här väldigt coolt. Väldigt coolt gjort. Och jag gillar verkligen hur de har gjort själva designen. Jag måste säga, jag gillar den som fan, helt ärligt. Bara hur de har gjort själva sidan. Sen har de 16 players som också online. Den här sidan är helt nystartad. Så att den är helt ny. Vill ni gå in och checka på den så finns det en länk i beskrivningen. Jag tror dock det inte finns någon free coin som ni kan kunna göra nu. Men det ni kan göra är att ni trycker på add balance. Och så skriver ni 1, 2, 3, ja, hur mycket ni vill adda. Och så liksom får ni betala med PayPal, kort eller vad som helst. I alla fall, nu hoppar vi direkt in till sak. Så, boom. Vad ska vi börja med? Den här tänkte jag var jävligt ball. Så här, Safari Mesh eller AWP Dragonlore eller Howl. Fast den är lite risky. Den är lite risky. Men i alla fall, vi kan ju börja öppna. Vad fan ska vi börja? De har ingen för typ $20. Okej, $6, okej. Side cover, så här är bara, vet du det, röda. Okej, let's go. Okej, sådär. Vi gick profit första lådan. Förlåt, jag kom på att jag hade mina högtalare i. Förlåt, det var inte meningen. Men i alla fall, vi gick profit. Vi behåller den, 11, vad kostade lådan? Den kostade, du vet, jag har så kort minne, 6,15 och den var värd 11. Så vi gick ungefär typ, vi gick ganska mycket profit. Så vi öppnar en till. Vi öppnar en till. Och jag gillar ljudet. Jag vet inte om ni hör det, men det är typ såhär Dark Wade. Den andas bara. Och så hamnar vi mellan en Fire Serpent och en Dragonlord. Vi säljer den, det är inget att ha. Vi öppnar den till, Fan vad jag gillar den här designen som sa. Jag trodde den skulle landa på den här. Jag trodde den skulle landa på AK. Men nej. Okej, vi testar en sista. En sista kommer. En till röd. Okej, kom igen då. Jävla bra. Alltså nej, den luras hela tiden alltså. Vi kör en till. En till kör vi, för att den där luras. Det är inte okej att lura sådär. Nej, igen. Men, jag menar, va? Den luras. Okej, den där kan vi i och för sig behålla. Bara för att. Okej, vi har rippat, eller vi har inte rippat. Men vi är ungefär, gått lite back. Men det är sånt som man får leva med liksom. Yoda case, och den här gillar jag. Typ såhär fade. Det här var nice. Kan vi lyckas få en kniv? Nej. Det här tror jag inte är en bra låda. Tror jag. Jag vet inte. Jag tror inte det. Nej, ni ser. Den verkar vara lite så här. Kanske inte den bästa. Vad öppnar jag nu då? Vad är det här för något? Chewbacca. Den gillar vi. Vi öppnar den. $3. Det är så här lila eller rosa. Alltså den glider förbi de bra itemen. Precis, jag tror vi gick profit. Right? Ja, vi gick lite profit. Så det är nice. Okej, vad får vi? Vi går profit. Jag fortsätter så här. Tills vi går minus på en liksom grej. Kolla, vi går profit. Det här måste vara den bästa lådan. Kolla, vi går ju profit.
Åh, jag trodde jag skulle få masterpiece. Okej, där gick vi back. Där gick vi back. Första lådan gick back på. Okej, bum. Vad ska vi öppna? Ska vi öppna den här? Jag vet inte, vågar man? Okej, vad är det här nere? Okej, här är ganska låga. Eller den här, är nice. Okej, vad är det här? Här kan man få riktiga nice grejer. Allt för över typ såhär 20, 15. Så vi testar, $34. Boom, kom igen då. Let's go. Okej, vi gick lite back. Jag säljer den och så kör vi igen. Let's go. Ge mig något bra. Ge mig något bra liksom. En haul. Jag säljer den också. Jag vill inte ha den. Okej, vi är back $70 ungefär. Eller vad har vi? Vad har vi på vår De här har jag sålt. De här har vi. Jag vet inte varför jag behåller den. Jag säljer den här också. Boom. Får vi lite till. Sådär. Då har jag bara rippat $50. All right. Okej. Jag ska testa en sån här. Undrar hur mycket procent jag får från Dragon Lore. Okej. Jag gör det. $50 case. Mina damer och herrar. Antingen får vi en jävla AVP Safari Mesh för $50. Eller så får vi en haul eller en Dragon Lore. Nej, jag gjorde det. Kom igen då, jag ber dig. Ja, hopp. Alright, I'm not gonna do it that again. Okej, vi testar att öppna. Vad är det här? Vad är det här för något? Ja, det är såhär blood. Alright, I got you. Det är typ såhär crimson web och lite fint liksom. Så vi testar. Ja, vad är det där värd? Kan inte vara mer värd än. Vi får bara skit. Okej, vi testar en till. Nu ska jag få en kniv alltså, på riktigt. Det där är profit. Det där var profit. Det där kan vi spara. Okej, vi öppnar en kniv. Alltså jag antar att den här är ganska billig för sig. På vissa liksom case-öppningssidan brukar det kosta $60 styck. Men ska jag vara ärlig så tror jag vi kommer få rent skit av den här. Men vi testar. $50 kniv. Kom igen nu, ge något bra. Alright. Vi gick inte back, men vi gick typ $3 profit. Så det är helt okej. Helt okej, va. Jag vet inte, vi kanske kommer ut den i slutet av videon. Så vi får se. Alright, vi har $38. Ska vi ta och öppna den här? Ska vi ta och öppna den här, damer och herrar? Det var riktigt nice att göra det. Vi gör det. Vänta, jag ska bara först gå in här. Tryck, vad är det här för något? De har inte jag sett innan, vad är det här för något? Den här är fan nice. Ska jag öppna två såna här istället? Fast det är ganska väntat att jag kommer få någon av dem. Ja, jag vill testa. $100 låda. Boom. Kom igen nu, ge mig något bra. Ge mig något bra. Det där är profit. Vad tänkte jag med? Jag bara, det där är profit. Nej, det var det verkligen inte. Boom. Och så får vi se vad vi får. $24, klick. Ge mig något bra. Ska vi köra så här? Vi kör en sån här. Nej, $18. Den här. Vi öppnar den här, boom. Och så öppnar vi typ två knivlådor. Kom igen nu, ge mig något bra. Bara ge mig någonting, ingen så form. Alltså nej. Digit Blaze. Eller jag vet inte ha det här. Det är skräp. Okej, vi har $100 kvar. Vi öppnar två knivlådor. Klick. Kom igen nu. Ge mig en
bra. Let's go. Fan vad lätt. Jarro, let's go. Fan vad jag blev glad nu. Yes, yes, yes. Där, där snackar vi profit. Där snackar vi. Fan vad gött. Jag tror inte vi kanske har gått lite back nu. Men jävlar vad skönt det där kändes. Yes. Fan vad gött. Okej, vi öppnar en till. Vi öppnar en till. Och den här gången så öppnar jag med näsan. Eller tungan. Okej, ge mig något bra. Kom igen, hade vi kunnat fått. Okej, jag tror det är profit. Vi säljer den och öppnar till. Vi säljer den, damer och herrar. Vi säljer den. Jag bjuder på den. Jag bjuder på den. Jag gör det för er. Tumma upp det här klippet. Vi gör så här. Vi gör så här. Vi ska ju köra med. Jag menar vad jag tänkte säga. Men, vet du vad vi gör? Vi trycker. Är ni med? Likea på tre. 1, 2. Kom igen nu. Ge mig något bra. Kom igen nu, Dark Vader. Dark Magic, let's go. Okej. Vi gick lite back. I alla fall, det var allt för videon. I alla fall, det var allt för videon. Giveaway grejerna kommer finnas nere i beskrivningen. Så glöm inte att trycka på Gleam giveaway nere i beskrivningen. Ni måste prenumerera på min kanal. Och yes, det är lite så. Och sen vill ni ha mer chans att vinna, så gilla min Instagram, gilla eller subba på YouTube och så vidare och så vidare. Ni står allt nere i beskrivningen. I alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade på videon. Vill ni se mer såna här videos, glöm inte att trycka på tummen upp. Ha det bra, hej.